Cytros och Darbare presenterar Diablo 3 Hardcore. Fan varmt det här, vad som tröjan. Dirty boy. Sådär. Alltså jag måste byta vapen. Ja, du bara kör på honom. Vänta, jag ska bara byta vapen. Vart tog det vapen? Nej, där. Vi skulle dit. Tell me, what brought you to this infernal place? Jag ska inte ens ge en gear. The cultists dragged me past this glowing pit. What made it? I'm here to find out. Looks like your friend needs my help up ahead. Down this. Den roligaste akten, det är ju fan näst sista. Vad är det faktiskt? Det är vintergrej. Find the kill Yonar, oh fuck. Then you will have to fight your way past John. Find. There is no find him, kill Yonar. Oh, fan, kyst. A strong spirit my side could be helpful. Nice, två blå. Hur ofta fick du? Jag fick bara pengar, ja, skit. Fan, barbären, de är ju fett OP. Oh, du händer upp dig. Slå en jävla fet hammare, fan kommer hammaren ifrån. Ja. Åh. Oh. Kör fan, du måste köra på mig. Sinan. Vill du ha den här ganska bra till dig? Det är intellekt. Ja, fan, nej, den där. Jo, jag tar den. Så, tack. Stor jävla spjut. Kista, ta den. En kista. En guld fick jag. Ett guld, det var en som fick. Här är en boss, ja. Ta den. Han. Stunnar du? Jag är nyss gjort det. Ja, jag är det nu, jag med. Fan, vad snabb man är. Jag kan nyss inte prata med den här snöpikloten. Skjuter en bomb på honom. Kolla när man slår på skelettet, kolla nu bara. Flyger. Nu, det där kommer mot den. Vilken jävla Kent yxa. Nej, nu ska döda Skeleton King. Är det Skeleton King? Snart. Vi ska ut där från sån här skit. Nej, jag är fel håll. Jag bara springer här och försöker. Åh, en bok. Jag hittar en bok i borta. Va? Vad är bok i borta? Jag har spelat XP från början. Och hela chesten var också. Mm, ja, missar jag. Ja, du kör. Jag har en massa
massa monster. Ja, nu håller på här uppe. Det är ju folk där. Och saltfläsk. Vad är inte jag beredd på? Vad ska du i fan range? Jävlar mycket damage. Vi måste gå döda dem där först. Kom. Nej, jag höll på att dö. Jag hade typ mindre än halva HP:et. Åh! Jag är så dum. Ja, blåa. Åh, akta dig för brungen. Ja. Visst. Men då borde man förlora. Ja, eller man där kanske. Ja, okej. Och nu nu är det sådana där som spånar fram. Ja, men det var gå på han först. Ja, men du får tanka den, ska du ju avsluta på mig. Jag fick 4 guld. Jävlar. Men... Åh, jag vill ta boss. Jag med. Men jag ska hitta. Vad är det? Vad är det? Vad är för random? Jävla äckliga. Åh, här är resten blå. Nej. Så var där borta, backa fan. Jag stundar jag. Stund kommer. Stundna. Ninja have blessed me. Jag ringar, det är otroligt. Små knattar. Han där lever jag. Vilket jävla spjut, ja. Jävla skit. Jag fick en sköld, fast det är inget bra. Demon. Det här är ingen jag går in. Det är ingenting här. Varför sköld då? Ja, det var 9 gav inte lekt. Typ 40 armor. Ja, sämst. Oh, jävlar, kolla mig. Ja, du får du visa immun. Ja, nu fick jag hoppa attack igen. Då kan ju fan jag för tank. Oh, guys. Ska döda mig nu. Åh, jävlar nu. Det är ju fan bossar för mig. Får se skelter kring det jävlar. Du måste ju tajma med stunden. Ja, men jag kör inte med stund.
kör med den istället. Nej, kör med din överlevnadsgrej istället. Oj, det var en trap.